allihopa och välkomna till Backmans garage. Idag sitter jag i en traktorgrävare. Det är en Hudik 1160. Det vi ska ta och göra idag är att vi ska ta och tvätta av inredningen här. Vi ska prova Meguiar's All Purpose Cleaner. Den ska vara ganska kraftfull har jag hört. Och det är någonting som verkligen kommer behövas i den här traktorn i alla fall. För att här finns det mycket smuts. Jag tror aldrig att den här har varit rengjord någon gång faktiskt. Det är riktigt kläggigt här inne. Och det ska faktiskt bli riktigt kul att prova och se om det här, om de lyckas få bort alla de här grejerna. Jag ska ta och filma lite sen vad det är jag pratar om. Men jag tänker att vi slösar inte mer tid utan vi sätter igång på en gång. Och så vill jag bara säga att här inne så är det ju väldigt, väldigt trångt. Och det kommer ju betyda, det är väldigt varmt här inne. Så att svett och två kameror kommer vi använda oss av idag. Bara sätta mig på det. Så där, då har jag hämtat en hink med alla grejer vi ska använda. Vi har Meguiar's Multipurpose Cleaner. Vi har Meguiar's Ultimate Interior Detailer. Vi har vinylhandskar från Biltema. Vi har Jödem RV's grova fälgborste. Vi har Jödem RV's fina interiörborste. Och så har vi även någon dammvipsliknande sak från Biltema. Jag kommer inte ihåg. Den var i något kit för några år sedan. Och sen har vi hinken då med fullt av mikrofiberdukar. Så jag börjar med att dammvippa av allting här och sen, för vi har inte tillgång till dammsugare och tryckluft här just nu så att vi kommer köra det här helt manuellt. Men jag kommer börja med att dammvippa bort det värsta och sen tar vi och sprutar lite i borsten och börjar bearbeta ytan. Det här är i stort sett alla grejer jag skulle rekommendera. Man kan ju naturligtvis ersätta de här borstarna med en målarpensel eller någonting och den här behöver man ju knappast ha. Men en målarpensel är i alla fall det minsta laget för att komma åt smutsen emellan knappar och så. Det är lite svårt att komma åt med en vanlig putsduk där. Så att jag kommer vara lite på den försiktiga sidan den här gången och inte gå på allt för hårt. Så att jag kommer spruta i borsten här och så får vi dutta på lite försiktigt i början och se vad som händer. Jag vet ju inte riktigt hur stark den här är heller. Så att men vi kör igång. Vi börjar där och vi börjar med Heavy Duty Cleaner här. Blinkerspaken här, eller växelspaken, det är en kombinationsspak av något slag. Jag tänkte ta och visa hur jag gör rent den. Den är ju väldigt guckig. Som det brukar vara, även på bilar, så kan det ju se ut så här att det är liksom lager på lager med skit. Nu ska vi se vad den går för den här Meguiar's. Vi tar och sprutar på lite i borsten. Så där. Wow, det där kan jag säga att han gjorde riktigt, riktigt bra faktiskt. Det är inte ett spår kvar av klägget. Det var ju fantastiskt. Den är stark den här Meguiar'sen, alltså den tar bort riktigt tuff smuts. Det måste jag säga. Det blev ju väldigt, väldigt rent. Ja, det var ju nice faktiskt.
har jag hållit på i typ 5 timmar här och jag är inte ens i närheten av att vara klar kan jag säga. Så att det får bli en del 2 på den här. Men jag tänker att vi lägger på den här quick detailen i alla fall på det jag har gjort så vi ser ett något form av resultat i alla fall. Så där, ska vi ta och slänga på det här och spraya på direkt på ytan jag ska behandla. Torka av med en ren bomullshandduk eller mikrofiberhandduk. Om du önskar högre glans, använd en appliceringskudde. För mindre glans använder du en mikrofiberduk. Och vi vill inte ha någon glans här så att vi kör med mikrofiberduk. Så jag bara sprutar på det här så ser vi hur det blir. Det här känns som bilhandlarspray direkt. Oj, fick jag på displayen här, det var inte så bra. Sådär. Jag tycker det blir bra. Inte överdrivet blankt och inte överdrivet matt. Sen är väl den här ytan kanske inte den bästa, men herregud, det är ju ljusor bättre än vad det var. Herrejösses. Ja, det är mycket att göra här. Hela taket och du vet, jag var på flera timmar. Det känns som att jag inte har kommit någonstans. Jag får fortsätta en annan då, helt enkelt. Det var allt jag hade för idag. Som ni kanske förstår så har jag lite att göra här bakom garaget. Vi ska ta och plana av här. Vi ska försöka göra en liten parkeringsyta. Kanske så att man kan bygga ut garaget i framtiden. Vi ska i alla fall ta bort alla stubbar och försöka få det lite plant här så man kan underhålla det. Och det kanske tar lite tid så vi får se om det kommer ett klipp nästa vecka. Men tills nästa gång vi ses så får ni ha det så himla bra. Ha det gött, hej!